Åka någon. Alla har vi bytt hjul någon gång. Och varför sitter jag så här för då? Jo. Därför att här på nav bildas det massa skit som får för sig och börja växa och skapa problem på ytor. Jag tog den andra sidan tidigare och ja, jag kommer att köpa dämpare, skivor, klossar, både bak och fram, och då blir det nog krängningshämmare och titta lite grann på jara eller på länkarmen ser ut. Kanske jag byter hela skiten, så det är gjort. Ta styrleden på en gång. Jag håller det många, många år. Men där ska jag ligga kopparpasta. Och där ska det vara kopparpasta. Och de här, de ska vara snittade med gängsnitt. Och det här, skruvhålorna, ska vara uppgängade med gängtapp. På Volvo 460 är det M12 N25 gäng. Då ska vi ta och rulla fram till hjul. Smaskar runt lite grann, men hej. Men vad fan här då? Så. Och vad fan inte snåla. Lägg på hjulet. På fälgen. På insidan. Och smeta ut det henne hela vägen runt här. Jag var inte orolig om det kommer på anläggningsyta heller. Det gör inget. Det är bara bra det, om det kommer henne. Så. Kan man torka av fingret här. Många tror att det här sipprar ut på skivorna, men det gör det inte. Så. Dags att investera i kopparpasta. Jag tror ni förstår varför. Och så dit med hjulet. Och använd inte denna drama. Hej på det byracka. Utan dra åt med mötterknacken så att det bara sitter där. Ställ ner på backen och dra med fälgkors. Håll inte på med en massa elektriska jävla mumbo jumbo hamba hamba. Använd näven. Det är den rörelsen, eller den. Från rak till böjd. Från böjd till rak. Men så behöver inte dras. Drar åt utav helvete. Då kommer du skita på dig så du får ryggskott. Och sen får du inte upp bultjäveln. När du står efter E4 eller någonting. Och måste ringa efter assistansen. Du ska stå med ett jävla järnrör då och krångla. Nej. Dra normalt. Ha grejerna kvar länge. Så funkar det. Så det är ju jag. I alla fall. Och har aldrig haft några problem att få lös hjulen. Och inte har jag tappat dem heller. Mm. Vad är det?
där. Det är det. Mm, det är det. Mm. Ha. Det är en drivknutsdamask som är åt helvete. Ja, nej men då. Då fick den här bondjäveln mer att göra. Den kommer säkert att finna åtgärda det. Tjå på er. Ta-da.